Hej och välkomna till vår helgmålsbön inför den tredje söndagen i fastan som har rubriken Kampen mot ondskan. Jag läser de sista verserna på vår episteltext för imorgon. En gång var ni i mörker, men i Herren har ni blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Ärkebiskop Fulton J. Sheen, som anses vara en av de första tv-evangelisterna i USA, sa en gång: vi kan tänka på fastan som en tid att utrota det onda eller att odla det goda. En tid att dra upp ogräs eller att plantera goda frön. Vad som är det bästa är helt klart, för det kristna idealet är alltid positivt snarare än negativt. Genom våra dop så är vi alla insatta som aktiva aktörer på det svartvita brädet i kampen mellan gott och ont, mellan ljus och mörker. Men vi får samtidigt löftet att vi aldrig någonsin står ensamma i den här kampen. Låt oss be. Herre, vi ber för oss alla i denna svåra tid. Vi ber för vår lidande värld. Stärk vårt hopp, vår uthållighet. Hjälp oss att se att du är med oss i den här kampen mot ondskan. Och vi ber för dina redskap i denna kamp mot det onda coronaviruset. De inom sjukvården, de som forskar efter virus och andra botemedel. Dina redskap. Styrk dem, led dem, ge dem kraft och uthållighet. Herre, förbarma dig över oss alla. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma.
Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran från evighet till evighet. Amen. Herren välsigne och bevar er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.